Hej och välkommen till antagligen det vidraste video du kommer att se den här veckan. Eller jag vet inte vilket, vad sjuka saker du tittar på. Men vi ska titta på någonting riktigt vidrigt idag. Ett av de smutsigaste badrummen. Potentiellt i världen, men i alla fall i Storbritannien. Ett litet tips, ät inte när du tittar på den här videon. Om du äter just nu, pausa, vänta lite. I do not recommend it. Men... you do you boo, okej, vi tutar och kör. Innan vi klickar på det ska jag bara säga att om du vill supporta mig, följ gärna mig på Instagram. Jag uppskattar verkligen er support, så tack så mycket till er som gör detta, okej. In Leicester, a new recruit, Craig, is being shown the ropes by Kevin. Här har vi dem. Männen som då är såna här super cleaners eller whatever. De städar på fruktansvärda platser. They've been sent to clear a house abandoned by the tenant. So you see, Craig, it's... all a bit of a doddle. Okej, så det är han långa killens första dag på jobbet då. Vad förväntar man sig när man börjar på sånt här jobb? Man bara, nu ska jag städa upp whatever nastiness som möter mig. Jag har ändå jobbat som städare. Och man, bara som vanlig städare, jag var inte någon sån här super duper cleaner. Jag städade tåg. I've seen some stuff, man. I've seen some stuff. Not in here anyway. This should be fairly easy. It don't look too bad. Ursäkta? It doesn't look too bad? Nej, du missar den här demonen som är på väggen, eller vad? It does not look too bad. Om det här inte... ja, det är det jag menar. Om det här inte är too bad. Alltså, jag tyckte det jag såg var bad. I've seen shit up the walls. Alltså, människor är äckliga. Jag vet inte hur man lyckas, men människor är äckliga. Här är det uppenbar någon som har skitit ut en demon på väggen, jag vet inte. Might be in for an easy day. That looks like a dark hand pointing upstairs. Is that an easy day? Det här är bara rivskiten. Det är det som händer här. Det saknas nästan vägg. Med tapeten har för fan ramlat av. It's not a good sign. Oh, the smell. Well over there. Oh nej, the smell. Är det nu toaletten kommer? Folk är ju som vidras på sina toaletter, det vet man ju. Så att om det ser ut sådär i köket. Om den där demonen är i köket. What kind of demon kommer vi möta inne på toaletten då? Dad's mood quickly changes. Oh, you bastard. Det där är inget toalett. Det där är ett swamp. Det där är en radioaktiv olycka. Kemisk krigsföring. Det är inte en toalett. Biscuit. Oh. Swamp takes a biscuit. Even Kevin is taken aback. I can't. Jag förstår, återigen, jag jobbar som städare. Så jag har ändå lite erfarenhet på ämnet. Det var mitt första jobb efter gymnasiet. Alltså man kunde, när man kom in i en vagn, man kom in i en sån här tågvagn. Man kände, man, direkt kunde man känna om någon jävel har gömt en använd blöja någonstans. Folk gör det! Ni tänker, nej det gör inte folk. Det gör folk! De byter blöja på sin unge, jag vet inte var. De borde göra det inne på toaletten och kasta dem i fucking soporna, men det gör de inte. De gör det antagligen bara plain open ute på tåget. Ta blöjan så här, vad ska jag göra med den? Ska jag kasta den? Nej, vet du vad? Jag gömmer den. Jag gömmer blöjan under fucking sätet. Så den får ligga och gro. Den ligger och gror hela dagen. Blir så, va? Det smäll. Och det är ingenting. Den är i alla fall i ett litet paket. Tänk det här. Det här har också grott. It's bad. That's bad. Hur i hela helvete blir det sådär? Hur blir det sådär? Jag kan inte förstå det. Jag kan inte fucking... hur skiter man ner allting? Det där är bajs. Det där är bajs. Hur är det bajs? Här. Finns det någon yta här som inte är täckt med bajs? That's human waste in there. Oh, it's a bit... that one is bad. I won't be eating no biscuits after this job. Holy fuck. Oh, this is a fucking chokladpudding. I won't be eating for the next 2 days. You can do the toilet, Craig. I'll do the bath. You can do the toilet, Craig. I'll do the bath. Oh, vad fuck är som händer i badkaret? Det är en annan demon bara som smält. Är det också bajs? Har du skitit sönder toaletten sen bara, vet du vad? Jag kommer bara skita i badkaret istället. The level of diarrhea det där är alltså. What? Get some fresh air. The smell's rife. It really is. Ja, det menar du inte. Det ser ut som kära. Det där bajset ser ut... som kära. Blöjorna jag tog sig fortfarande som blöjor åtminstone. De har inte förvandlats till kära igen. Det där är... what the fuck. Det där är ju förgiftet för fan. We'll get into it. Get stuck in it. It'll be gleaming by the time we've done. Gleaming. That's good. Being positive
It shouldn't take too long. Är det ens lönt att man gör rent det där, undrar jag? Är det värt det? Jag antar att ingen vill ju ta i det, I guess. Så även om du måste riva allt, det är ingen som tänker riva och plocka ut det. Så jag antar att de måste städa upp det innan man kan riva. Men bara, what the fuck? Fill the bath up with bleach. Fill the toilet up with the bleach. Get a good rod in. Fill up with bleach, more bleach. Hantera det bara som att du är en seriemördare, bara blir av med liken. Det är så man gör med bleach på allt. Fingers crossed it'll go down. So Craig, how was it on your first day? Smells terrible, huh? No. Shit, de är helt tagna. Den andra killen har sin första dag på jobbet. Jag förstår att han är tagen. Jag hade också varit in fucking total shock. Man bara, vad är det jag tackat ja till? Har jag tackat ja till att göra detta liksom 5 dagar i veckan nu? Jag förstår att han ifrågasätter sin existens. Men han andra mannen är ju ruttig. Till och med han är tagen av det. Craig's first week. So it's his first dirty job. Here we go. The only consolation is that it doesn't get very much worse than this. Ja, det hoppas jag inte. Det enda som hade varit värre hade varit om det låg ett lik någonstans också. De har i alla fall på sig någon form av rymddräkt. Jag tycker fortfarande att de förtjänar någon form av hjälm. Med liksom syrgas som slipper andas in det där skitet. Men de har i alla fall en heltäckande dräkt på sig. Och nu tar de in en superdammsugare. Ska ni dammsuga upp snosket eller vad? Drew the short straw on this job. Definitely. No, I do feel sorry for him though. But hey ho. Vad är det där? Det där var bara någon jävla skål de skitit i. Vänta nu. Vad är den skålen? Vad är det för något? Du skiter och stå upp i toan, skiter och stå upp i badkaret, tar fram en skål och köket, skiter i den också. Somebody's had to go at cleaning this out. Try to use that for that. Even grime fighting veterans like du, homie, ta inte på din mask med de handskarna. Har du tagit in någonting där inne så får du det på din mask. Visst, masken är för, men du kommer ju andas in de partiklar bara. I'm gonna spew. I'll feel better, won't it? I'm gonna go. Ta inte dig i ansiktet om du går och puke! Du kan inte ta på masken med de handskarna du har tagit i det där jävla kärret! Yeah, that's the wet and dry. You can use it obviously to suck wet stuff up and dry in today, by the looks of it, it's a bit of both. Åh, fy fan, det där kommer vi ta en evighet. Jag ska alltså dammsuga upp whatever the fuck that is. Det ser ut som du har hällt ut bara typ kaffesump och jättemycket kaffe i badkaret. Men jag utgår ju från att det är shit alltså. Eller jag vet inte vad det är för något. Jag säger en rakhyvel. Man ska inte raka sig. Vem har butt här? Jag skiter i hur gammal du är. Jag skiter i. Om du är så dement att du skiter sönder allt runt omkring dig och ditt hem förfaller på det här sättet, då ska du inte bo själv. Då måste någon motherfucker ta hand om dig. Sign in då på ett hem. Någon familj med den får ta sitt ansvar. Man kan inte lämna en människa till ett förfall så här. Det är inte okej. Ja, det ser ut som fucking lös chokladpudding alltså. Ja, det är ja. And if only machines didn't sometimes make the problem worse. Hur kan det bli worse? Hur kan det possibly get worse? The stench has got twice as bad. The toilet's going down though, isn't it? Also, as you're sucking it out of there, the water's going down, so you might be able to clear it out through the bath. So what the fuck? Det finns inget bleach i världen som kommer lösa det där problemet. Det kan jag säga, det finns inget bleach i världen som löser de där fläckarna. Du behöver en eldkastare. Ah, that's full. Var tömmer man ut sånt? När man har dammsugit upp all det där snösket, var tömmer man det? Det är inte som att du kan tömma det ut i trädgården för då kommer allting vara död. Då är hela grannskapet förpestat. Var köter du någonstans? We're gonna have a bite to eat now. Have us breakfast. Just bara, we're gonna have a bite to eat now. Precis, suget upp shit. Och så ska de gå och äta lunch. Man äter nog inte så mycket när man har det här jobbet, tror jag. Craig doesn't admit to doubts about his new job. Inte ta i den handsken, titta nu. Då tar han i handsken med sina bara fingrar. Du kan inte ta i saker, du har ju tagit i dig i snusket. In Leicester, Kevin and his new recruit Craig have... Är det hans bleach? Han har med sådär. God damn. Det är en dunken bleach. Det är bara så... Full of water. Just gonna throw back up. Åh nej, det där kommer definitivt svämma över. Kolla på golvet. Undrar vad det är för golv under här. Man tänker att det är något, ett mörkt golv, men jag tror inte det är. Det är nog något kakel under det där. Det ser ut som ett jordgolv. All that is just shit. Titta hur mycket bajs det är överallt. Hur är det fucking möjligt att skita ner så här mycket? Hur är det möjligt? Hur länge har man bott i det här för att du ska kunna skita? Varför har du skitit på golvet? Some blocking it into the bath. Nej, nu åkte du upp i badkaret igen. Åh, jag tycker så om de här alltså. Fy fan. Man blir bara helt matt. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Det är tragiskt det där. Right, the odd task now. Cleaning it. Don't want to be here doing this.
definitely drew the short straw on this one today. Jag tycker gnossa det där. Alltså, han började, han satt ju bara igång. Men vad börjar man ens? Alltså, så här, man måste ju bli av med allt det där bajset. Det är liksom ett tjockt lager och bara, usch. The builders come in and rip the lot out. So this job just seems completely a waste of time. Han bara, ja, byggisarna kommer ju hit och bara river allting sen. Så allt detta egentligen var waste of time. Ja, du hjälper ändå byggisarna, måste man säga. De byggarbetarna som kommer dit för att riva. Ja, hade jag varit byggare, jag hade inte tagit det. Jag hade inte tagit det. Man kan inte riva, den har liksom mycket bajs överallt. Så måste först gräva där igenom bajsen för att sen kunna riva. At least he's not been sick yet. That's the main thing. Yet. Yeah, he's doing really well. It's not the sort of thing you want on your first week. Tänk att komma hem efter första dagen på jobbet. Det man bor med bara till så, älskling, hur var det på jobb idag? Hur gick det på nya jobbet? Bara traumatiserad, bara, ja, det var... Right, mate, because you're taller than me, you can reach up there, can't you? It's just one of those days. Ska jag tvätta bort demonen nu? Är det ens lönt? De kommer ju riva väggarna. Titta hur väggarna ser ut. Alltså, behöver riva hela huset basically. Det är, hur ska man kunna rädda någonting här? Det är helt jävla åt helvete. Är det värt att tvätta bort den demonfläcken? Craig is left to his own devices while Kevin finishes off the bathroom. Titta golvet. Det golvet var svart precis. Det här är ju något form av beige kakel under. Ja, det är så sjukt. Det är så sjukt. Ja, det ser jävligt mycket bättre ut nu åtminstone. Man måste fortfarande riva allt för jag vill inte tänka mig den lukt det måste sitta i väggarna. Men det ser absolut bättre ut. The marathon is over. And thanks to two determined grime fighters. Ja, det blir ju ändå bättre måste man verkligen säga. Om man tar här före och efter. Det är ju definitivt bättre här. Så jag antar att det är ganska satisfying när man väl är färdig. Men fy fan vilken jävla... vilken grej att ta sig igenom på daglig basis. Tack så mycket för att titta. Jag hoppas att videon var rolig. Om du gjorde det, vill supporta mig. Följ mig på Instagram som sagt. Eller säg en video till. Det hjälper verkligen kanalen. Jag uppskattar så mycket. Så tack så mycket till er som gör detta. Så för att ha den här kinska med. Jag tycker att ni är helt fantastiska. Så ses vi när vi ses. Hej!